Med beröm. Ja, med beröm. Men den såg bra ut och jag har lagt ner ganska mycket jobb på den. Så den ser väldigt bra ut. Och den är i väldigt, väldigt bra skick för att vara en sån här. Ja. Vad har vi gjort? Jo, jag har ju monterat en